I USA har en 34-åring gripits i huvudstaden Washington. Han misstänks för att ha planerat terrordåd mot stadens tunnelbanesystem. 34-åringen som har pakistanskt ursprung har kartlagt och fotograferat stora och viktiga delar av tunnelbanesystemet här. Honom hela tiden under ständig uppsikt. It's unbelievable. It's threatening to do crazy things for nothing. Customers should report any suspicious behavior, unusual activity, unattended items, smoke or odor to a uniformed Metro Transit police officer or call the Metro Transit police. Amerikanska soldater trafikerar tunnelbanan. Planen var att genomföra attentaten på